Tjena, tjena. Tjena, tjena. Tjena, tjena. Läget? Det är kanon. Jättebra. Nice. Hur själva? Det är bra. Hur känns det att vara här? Det känns väldigt spännande. Mm. Väldigt roligt. Okej, okay, vad ska du sjunga för oss idag? En egen låt som heter Ingenting. Okej. Okay. Coolt. Okay. Den heter Ingenting. Mm. Den har namnet Ingenting. Okej, okay, ja. Det var det jag sa, den heter Ingenting. Exakt, det blir dubbeltydigt, men du har rätt. Kan jag köra? Jag går bland höstlöven och ser på regnet som faller ner. Jag har det i min hand och jag vill bara ha det mer och mer. Du gör det svårt för mig, ingenting känns som förut. Tänk om du ångrar dig, tänk om allting har ett slut. Så ge mig tid att vara mig själv och låt mig vara och älska dig, för du är min och så är det med det. När ingenting är som du och jag är och ljusen brinner ut, men lågan dör aldrig i mig. Vill inte ha något slut, vad vore jag utan dig? Oh. Så ge mig tid att vara mig själv och låt mig vara älska dig, för du är min. Jag känner nog att du är nog mer singer-songwriter än popidol, alltså. Eller låtskrivare åt det hållet. Fattar. Och det är inget fel med det där. Det är mycket pengar i det och mycket glans också. Men popidol, det är någonting lite mer specifikt, tror jag. Och okay. Jag kände inte riktigt det från dig. Jag förstår. Ja. Har du skrivit den? Absolut. Mm. Ja, så att du är låtskrivare, tror jag. Och det är, that's a good place to be. Men inte Idol. Okej. Okay. Nej. Tyvärr. Ja. Jag fattar. Tack så mycket. Tack för att du kom. Tack själv.